Hör du, Sara? Mm. Jag har tänkt på en sak. Jag har tänkt på det här med kvinnlig rösträtt. Mm. Att det är bra att kvinnor får rösta. Ja, precis. Jag tycker absolut att kvinnor ska få rösta i Melodifestivalen. Så det inte bara är fjoller som ringer in. Eller? Är det bara jag?